Hej, jag heter Anneli och jobbar som ambassadör. Och idag har vi ett studiebesök från Ocellus. Ja, det stämmer. Och vad tycker du, vad är ditt huvudsyfte med att komma på ett sånt här studiebesök? Vi tycker att det är viktigt att våra studenter, eftersom de är på distansutbildning, att de kommer att få träffas. Det är ju inte så många fysiska träffar på utbildningen, så då kommer de få se varann, känna varann och få prata och umgås lite mera. Och även så är det väldigt intressant att komma just till Lantmäteriet, för det är en så stor viktig myndighet, om man säger, just med det här med data och sånt. Mycket kunskap och information på ett och samma ställe. Ja, de har verkligen ställt mycket bra frågor idag, så du har en bra grupp. Ja, det låter bra. Det tackar vi för. Faktiskt. Ja. Hur tycker du själv då? Att vi kommer som studiebesökare? Jag tycker det är jätteroligt att ni kommer, för att ni är nyfikna och jag märker att ni uppskattar våra föreläsare. Och det är också min en chans att få att ni och andra kommer att få träffa många kollegor som är verkligen duktiga på det man gör. Mm. Och man blir ju lite stolt faktiskt. Det förstår jag. Ja. Och det är mycket mer djupare information och lärdom också för våra studenter att få komma hit än våra försök, liksom, tänkte jag säga, föreläsningar och sånt där. Så det är ju mycket mer kött på benen helt enkelt. Ja, verkligen. Det var ju en av föreläsarna när han berättade om kodning, så satt ju hela gruppen och fnissade. Ja, just det. Det var inte deras mest intressanta kurs tyvärr. Men det blir nog det nu när de verkligen får se verkligheten att det är viktigt och det används. Och det är jättemånga som är intresserade av det och använder det. Ja. Kul att ni ville komma. Tack så mycket. Hoppas vi får komma tillbaka. Absolut.